Ja, vi tar några ord med Petter här. Stort grattis, Petter. Tackar. Vad var det här för prestation? Ja, det var ju en väldigt bra prestation, tycker jag. Hon är ju väldigt bra när hon sköter sig. Ja, det får man minst sagt säga, va? Absolut. Ja, vad kände du när du hamnade utvändigt? Nej, jag tyckte det kändes väldigt bra att hamna utvändigt. Det är liksom, hon är otroligt kapabel, men hon är sin värsta fiende. På vilket sätt, berätta? Ja, men hon är ju lite stänkrädd, hon är lite yrslig, hon är lite si och lite så. Hon måste få sköta sig själv, och det är klart, då är det på det viset. Ja. Vad tänker du inför ett stundande ox och ett kval? Ja, men det är ju Björn som tränar hästen, och det är han som bestämmer det. Så att, men jag tror att han siktar på det. Jag tänker ni kanske hade pratat om det. Ja, han har väl kanske nämnt någonting om det, men det är klart, han tror att han har en bra häst, och det tror jag också. Mm. Du, det var ett tag sedan du vann lopp på Valla, va? Ja, jag tror det faktiskt, men jag har faktiskt vunnit några lopp här tidigare, men det är ju... Ja, såklart. Men det var ett tag sedan. Absolut. Det var härligt att vinna idag i alla fall. Det var härligt att vinna idag när det är lite publik och sådana här grejer, ja. Så att det är ju väldigt kul att vinna på Solvalla, det är ju som huvudstadsbanan. Gott så. Stort grattis och hälsa till Björn också när du träffar honom. Det ska jag absolut göra. Synd att han inte blyg att han inte kom hit. Ja, precis. Du får hälsa då. Ja. Tack.